6273. Peter och Marcus studerar grafen till en linjär funktion, y är lika med f av x. Peter påstår att lösningen till en ekvation, f av x är lika med 0, finns där linjen skär x-axeln. Alltså y är lika med f av x. Så f av x är lika med 0. Det vill säga y är lika med 0. Då letar man efter x. Var hittar man x då? När y är lika med 0. Då hittar man i x-axeln. Så Marcus säger, vad säger han? Linjer skär x-axeln. Och då Peter har rätt. Vad säger Marcus? Nej, lösningen finns där linjen skär i axeln. Nej, det gör väl inte. Vi har redan i-värde ju. Det måste vara x. Ska vi titta på en graf så att ni kanske det är lättare för er att förstå. Här har jag en graf här. Så om jag vill veta när y är 0, alltså då pratar jag om den här punkten. Okej. Så om jag tar g solv f5 då och tittar jag på när y är lika med 0, alltså x skall f2, y är lika med 0. Då hittar jag den när x är lika med 2, alltså i den här punkten, när linjen skär x-axeln. Då har Peter rätt.